I dagens klipp, jag tittar in i kameran och Anton tittar upp. Hej! Hejsan! Som ni ser så jag håller en 2,8 kilo tung geléråtta. Ja, som vi nu ska äta upp. Din dag är nu kommen. Vi ska alltså få i oss hela den här råttan, så vi kliver han i mitten. Nu är snittet påbörjats, operationen så att säga är liksom igång. Där det mest humana kanske varit att börja i huvudet. Helt perfekt. Här min gode herre. Tack. Nu står vi här med varsin halva. Vi efterlyser kommentaren som vann den här godislådan vi lottar ut. Det är personen alltså. Ja, så att hör av dig till oss. Skål då. Skål. Stabbig. Om ni undrar var man kan få tag i en sån här så är det på Partikeln. Helvete den här kvaliteten. Tandläkaren rekommenderar inte en råtta om dagen. Ni hörde oss prata om en låt i Subway-klippet. Den finns nu ute. Den heter Mardal Matkoma. Det finns en länk i beskrivningen här nere. Kan ni lyssna på den? Medan ni äter den här goda råttan. Amen. Åh oh, fy fan, han är så jävla kladdig vet du. Se här. Matig. Han är inte så god. Amen. Äcklig. Ja. Och ni undrar om den är god eller inte? Så jag svarar nej. Jag har blivit... Fy fan. Du bara känner oss i magen. Vansinnigt äcklig. Snälla, be oss inte göra sån här skit. Ni får gärna kommentera vad vi ska göra, men inte sånt här. Grymt äcklig. Det är nog det äckligaste vi ätit, tror jag. Ja, ja. Spyrreflexen börjar komma. Svider fan i magen. Det enda som tröstar är att den är lätt att liksom svälja. Jag tar en burk saltgurka alla dagar i veckan framför det. Usch. Fy fan vad äckligt. Nej fy fan, nej fy fan, nej fy fan. Fy fan. Den var groteskt äcklig. Brutalt äckligt. Grymt kladdig. Det hörs. Inga mer råttor på dagen. Åh, fy fan. Det var äckligast du gjort. Tveklöst. Ja, det var det äckligaste. Förmodligen det ohälsosammaste också. Men vi ses snart igen. Det gör vi. Hej. Hej. Degkoma.